33-37 eller 34-36 är det så? Ja. Lös ut x står där. Så har vi a. X är där med y är lika med 10. Jag vill ha bara x. Så tar jag bort y därifrån genom att subtrahera y så att det blir 0. Så har jag x ensam. 10 subtrahera med y. B. X subtrahera med y är lika med 2. Vill jag inte ha y genom att addera båda led av båda led med y. Addera då så inte y. X ska det vara. X är lika med 2 addera med i. C. Har jag x sutra med i sutra med 7 är lika med 0. Jag vill inte ha i. Så där är jag det med i båda led. Jag vill inte ha 7 heller. Så där är jag också båda led med 7. Så den här blir 0. Den här blir 0. Så x är lika med i är där är med 7. Ursäkta. Ska vi titta på d. Det är x addera med 2i, subtrahera med 6 är lika med 0. Jag vill inte ha 6, så addera jag båda led med 6. Jag vill inte ha 2i, så subtrahera jag båda led med 2i. Så den här är 0, den här är 0. Så har jag bara x är lika med negativ 2i, addera med 6. Kan ni också skriva på det här sättet, 6 subtrahera med 2i. Det är exakt samma.